då fotosalen där vi gör allting från att lägga upp en studio och plåta lite bilder som Kalle gör här till att sitta och bildredigera. Jag sitter och redigerar en modeplåtning på Photoshop. Jag ser att Jakob står där ute. Ska vi gå och titta vad han håller på med? Hej! Hej! Vad är du för något? Jag håller på att ta några miljöbilder med drönaren. Hej, John heter jag och är lärare här på Fotografisk Bild. Nu har du sett hur det kan se ut på en lektion hos oss och lite om vad vi gör på våra lektioner. Tycker du om att fota och filma och håller på med bildredigering så är du varmt välkommen att söka till Fotografisk Bild på Apelrydsskolan. Hej då!